Edla Karlsson var Sveriges första kvinnliga järnhandlare. Hon kom till Vannamo som 20-åring och startade en filial här till en järnhandel i Jönköping. På den tiden fick alla varor till Vannamo fraktas med häst och vagn. Först 1877 fick Vannamo järnvägsförbindelse med bland annat Halmstad. Järnvägshandeln gick mycket bra och företaget växte snabbt under Edla Karlssons ledning. 1905 ödelades hela den framgångsrika rörelsen av en våldsam brand. Men Edla gav ändå inte tappt. Hon planerade direkt för en nybyggnad och nu skulle det bli i tegel precis som det nyuppförda tingshuset vid kyrktorget. ”Vad roligt det ska bli att bo i ett stenhus”, sa Edla till vänner och bekanta. Hon ägde rörelsen fram till sin död, och han också blev uppvaktad och hyllad som den som varit längst i järnhandlaryrket i Sverige.